välkomna till det här seminariet som har rubriken Är tiden inne för kortare arbetstid? Jag heter Johanna Almdahlin och jobbar på DIK och vi är facket för kultur, kommunikation och kreativ sektor. Och arbetstidsförkortning har ju seglat upp som en het fråga i debatten under de senaste åren, både globalt och här i Sverige. Fler och fler länder och även enskilda arbetsgivare har gjort försök och satsningar med kortare arbetsdagar eller arbetsveckor som i flera fall också har permanentats. Och här i Sverige så ser vi ett ökat tryck från fackföreningsrörelsen och allmänheten. Och efter att frågan har varit ganska död politiskt så har den återigen seglat upp som en partipolitisk fråga som diskuteras. Och idag så ska vi prata om hur möjligheterna för arbetstidsförkortning ser ut. Vilka fördelar och utmaningar som finns. Och jag ska snart presentera panelen som ska diskutera det. Först ska jag kort presentera några resultat från den här rapporten som vi släppte förra veckan. Och den kommer ligga till grund för det här samtalet och den visar att det finns ett stort stöd i den svenska allmänheten för arbetstidsförkortning och det växer. Och rapporten baseras på en SIFO-undersökning som vi genomförde i januari och de som har svarat är över 2000 personer i yrkesverksam ålder. Och undersökningen visar att 64% vill att vi inför 30 timmars arbetsvecka med bibehållen lön. Så stödet är alltså stort i hela befolkningen, men det är absolut starkast bland kvinnor. Bland kvinnor i stort så vill 76% att Sverige ska införa 30 timmars arbetsvecka. Och bland kvinnor i familjebildande ålder så är siffran så hög som 82%. Och resultaten visar också att det pågår en förskjutning. Fler och fler vill ha kortare arbetstid. I hela befolkningen så är det en av fem som svarar att de har blivit mer positivt inställda till 30 timmars arbetsvecka under de senaste 2 åren. Det är bara 3% som har blivit mer negativt inställda. De allra flesta har inte ändrat uppfattning. Men den grupp som i högst grad har blivit mer positivt inställda, det är unga. Och särskilt unga män. Majoriteten av befolkningen tror också att vi kommer arbeta mindre i framtiden. Och även den här tron på ett annat arbetsliv, den är också starkast bland unga. 6 av 10 tror att vi kommer jobba mindre i framtiden om man tittar på den yngre gruppen. Och unga värdesätter också balansen mellan arbete och fritid högre än äldre personer. Så det verkar pågå någon form av förskjutning där unga ställer nya krav på ett hållbart arbetsliv och mer fritid och i allt högre grad vill ha arbetstidsförkortning. Sen så har vi en mer alarmerande siffra från undersökningen. Bara hälften av de som idag arbetar heltid tror att de kommer fortsätta orka göra det hela vägen till pensionen om arbetstiden fortsätter vara 40 timmar per vecka. Bland kvinnorna så är det bara 44% som tror att de kommer orka. Siffran är ganska låg bland männen också, 56%, men det finns ändå en betydande könsskillnad. En ganska stor grupp, särskilt kvinnor, jobbar ju redan deltid idag. Men de här siffrorna visar att även bland de som jobbar heltid så tror väldigt många att de kommer antingen behöva gå ner i arbetstid eller gå i pension i förtid om vi behåller 40 timmars veckan. Och det får ju såklart stora konsekvenser för individen att inte klara av ett helt yrkesliv. Man får en mycket lägre pension. Men det får ju också stora konsekvenser för samhället genom att andelen i arbetskraften minskar. Vi får in mindre pengar till samhällsekonomin och vi får ytterligare brist på kompetent och erfaren arbetskraft. Och det är de här frågorna som vi ska diskutera idag. Kan arbetstidsförkortning vara en del av lösningen för att skapa ett mer hållbart och jämställt arbetsliv? Kan det göra att fler orkar jobba längre? Hur ser erfarenheterna ut av arbetstidsförkortningar i Sverige och från andra länder? Är det möjligt att korta arbetstiden? Och i så fall hur och när? Och de som har facit som ska prata om de här frågorna som jag ska välkomna upp på scenen nu, det är Josefin Malmqvist som är moderat riksdagsledamot och också ordförande för Moderatkvinnorna. Och Annika Strandhäll, socialdemokratisk riksdagsledamot och ordförande för S-kvinnor. Vi har Anna-Karin Alderin som är
representant för 4-Day Week här i Sverige. Och Stefan Koskinen som är arbetsgivarpolitisk chef på Almega. Och Anna Troberg som är ordförande i DIK. Och medan ni ställer upp er här så ska jag... Ja, bra. En applåd. Jag ska också säga att vi kommer ta in lite frågor från publiken mot slutet av samtalet, både från er som är här fysiskt på plats och från er som deltar via Zoom. Så att passa på att fundera på er fråga, skriv er en fråga i chatten om ni deltar digitalt så ska vi försöka ta upp den. Men jag tänkte att vi ska börja med en runda där ni var och en får kommentera de här resultaten som jag precis presenterade, vad ni har för reflektioner kring att stödet för arbetstidsförkortning är stort och växer. Och att det är allra starkast bland kvinnor och unga. Så jag tänker att vi börjar längst bort och rör oss hitåt. Så Josefin, vad säger du och Moderaterna? Ja, men stort tack och stort tack för en intressant rapport och en viktig diskussion. Som jag noterar tar större och större fart just nu. Det är helt uppenbart att vi behöver föra samtal om hur arbetslivet blir mer hållbart. Hur orkar vi mer? Hur säkerställer vi att fler, framförallt kvinnor, framförallt yngre, jobbar, orkar arbeta ett helt yrkesliv? Och där tror jag att vi behöver att ha en förnyad diskussion om en rad olika insatser för att komma till bukt med just detta. Det sagt så är jag lite orolig för att man för svenska folket bakom ljuset genom att lova allt för mycket på en gång. Vi kommer inte kunna få allt på önskelistan samtidigt. Vi vill ha fler poliser, vi vill ha kortare vårdköer, vi vill ha ett starkt försvar. Vi kommer inte kunna få det och kortare arbetstid med bibehållen lön idag. Det sagt så, i en framtid med teknologisk utveckling, med hög tillväxt, med utan den brist på arbetskraft som vi idag ser, inte minst inom välfärden, så utesluter inte jag att arbetsmarknadens parter skulle kunna växla lön mot kortare arbetstid om man så vill. Men idag ser jag inga förutsättningar för just det. Annika? Ja, tack så jättemycket. Jag är ju såklart av en helt annan uppfattning. Jag ska också tillägga att jag just nu så leder jag ju den arbetsgrupp i Socialdemokraterna som tittar på ett hållbart och utvecklande arbetsliv för alla. Vi ska lämna våra reformförslag i början på juni och det är ju klart att det är väldigt, väldigt svårt att komma runt arbetstidsfrågan. Och det utav flera skäl. Ett, i Sverige så jobbar vi klart mest i hela Norden. Då alla, i princip de andra nordiska länderna, har gjort arbetstidsförkortningar under de senare decennierna. Vi har ett, om inte det absolut längsta arbetslivet i hela Europa. När man kommer in på arbetsmarknaden har ju skjutits fram något, men det ligger ganska still sedan 90-talet. Däremot så har vi ökat hur länge vi är kvar på arbetsmarknaden. Från 58 till 64 år på relativt kort tid i närtid. Så det var ett av de längsta arbetsliven. Vi har inte kortat arbetslivet sedan 70-talet i Sverige. Samtidigt så har vi haft en produktivitetsökning på runt omkring 150%. Så att det här på något sätt att Sverige skulle sticka ut som något exempel där vi inte har någon arbetslinje. Det är ju exakt precis tvärtom. Vi jobbar jättemycket och priset som vi betalar för detta idag, det är att vi i genomsnitt har 800 personer per år som avlider på grund av arbetsrelaterad ohälsa, stress etc. Vi har haft en ökning sedan pandemin med närmare 50% när det gäller arbetsrelaterad stress. Det här är siffror som förskräcker, men framför allt så är det ju så att vi vet så mycket mer idag utifrån empiri där land efter land i Europa har genomfört olika typer av arbetstidsförkortningar. Frankrike är ett sånt exempelvis. Ja, jag skulle kunna räkna upp en lång lista. Och där vi idag inte har någon teoretisk uträkning för Konjunkturinstitutet. Utan där vi kan se att man har lyckats korta arbetstiden. Med resultatet att produktiviteten växer. I Frankrike så har det också växt fram ungefär 500 000 nya jobb.
Så där man nu gör den här typen av förändringar i andra länder, så gör man inte det på grund av bara att människor ska få det härligare, utan att det faktiskt är smart, för det ökar attraktiviteten i de jobb dit vi också behöver rekrytera folk. Ja, jag kommer tillbaka. Det finns så mycket Ja. för. Jag tänker att det passar bra att gå vidare till dig där, Anna-Karin, för du representerar ju 4-Day Week, så du kanske kan fylla på lite där kring utvecklingen i andra länder och dina reflektioner också kring resultaten i rapporten. Ja, hej allihopa. Anna-Karin heter jag och hjälper bolag att ställa om till ett mer hållbart arbetsliv och affärsliv. För jag ser att de två går hand i hand. Och som detta så är vi representanter för en global NGO som heter, eller icke-vinstdrivande organisation som heter 4-Day Week. Som startade utifrån synsättet hur kan vi jobba smartare och frigöra tid så att vi kan jobba ännu smartare. Och detta påbörjade ju en tid innan AI tog fart på riktigt, innan vi hade den här digitala teknologin som vi pratar om. Som verkligen ger oss en möjlighet nu att kika på vad kan vi som människor göra mest och bäst för att skapa ett störst värde för verksamheter, för oss som individer och samhälle. Det här startade ju i Nya Zeeland och Australien och har sedan dess tagit fart, verkligen. Och 4-dagarsveckan eller 4-day week som organisationen heter. Det står förvisso för en 4, men det handlar om att ställa om verksamheten till att jobba mindre och smartare. Så det behöver inte bara vara en 4-dagars arbetsvecka. Och vad vi ser här är ju att land för land, som du nämner, hoppar på det här för att testa. Vad är det som funkar? Och vad är det som inte funkar när vi ställer om till en kortare arbetstid? Så Nya Zeeland och Australien startade. Vi har haft USA, vi har haft England, Irland, Sydafrika, Brasilien, Frankrike, Norge, Danmark och så vidare. Det är många som har kommit betydligt mycket längre. Och när jag satt och läste forskningsrapporter på detta i somras så blev jag jättenyfiken hur Sverige står sig i det här. Och ringde upp den här globala organisationen och frågade om jag kunde få svenska forskningsrapporter på detta. Men de hade ju inte hört någonting från Sverige, vilket triggade oss till att ta lead på det här och säga att vad händer när vi jobbar smartare även i Sverige? Kan vi få likadana siffror som pekar på väldigt positiva resultat utifrån individ, samhälle och företagsnytta? Så det behöver inte vara avkall på något utifrån de branscher som nu är testade. Det är ju fortfarande extremt många verksamheter som kanske inte ännu är liksom, bevisade i liksom långsiktigt. För det här är fortfarande en ganska ung studie. Men det pekar ju på att det faktiskt funkar. Så det ställer vi oss nyfikna till. Och har då startat en forskningsstudie i Sverige. Tillsammans med Handelshögskolan i Stockholm. Och Karlstad universitet. Som kommer påbörja i höst. Tack. Då tänker jag vi ska gå vidare till dig, Stefan. Vad säger du och Almega? Nej men. Jag skulle nog svara ja på den där frågan själv. Jag skulle nog gärna jobba kortare med bibehållen lön. Frågan är ju ställd om man vill att vi ska införa 30 timmars arbetsvecka. Nej, men då blir det ju lite svårare där. För först måste vi också, jag vill först invända mot att vi säger att vi har 40 timmars arbetsvecka. Det har vi inte riktigt. Utan nästa vecka jobbar jag 25 timmar, för då är det Valborg och 1 maj. Och veckan därpå så jobbar jag nog bara 22,5 timmar, för då är det både klämdag och Kristi himmelfärdsdag. Så att man kan inte säga rakt av att vi jobbar 40 timmar, utan man måste titta. Vi har förkortningar i kollektivavtal. Vi har 5 veckors semester. Många har fler som är veckors semester. Och då hamnar vi inte på över 2000 timmar per år, utan vi hamnar snarare på 1440 timmar per år. Och då står vi oss internationellt sett rätt bra i arbetstid. Bland de som ligger lägst i Europa. Om man ser det på hela året och på helhet. Sen tycker jag att kan man mellan medarbetare och chef eller på enskilda företag hitta lösningar där man fungerar och kan hitta lösningar, så är det jättebra. Det är jättepositivt, men ingen generell lagstiftning. Det finns en hel del problem med det, och det är ju framförallt de här kontaktyrkena, hur man ska kunna bibehålla en lön och ändå klara produktiviteten. Är man en förskola med 21 barn och 4 pedagoger och ska lägga ut ett schema på 28 timmar per vecka istället för 35 timmar per vecka. Ja, då måste man vara en till. Då kostar det liksom 25% mer. Förkortad arbetstid på förskolan. Jo, men du måste ju ha ett visst antal som är närvarande när du har barn. Annars funkar det inte. Barnen kräver närvaro av fysiska personer.
Det kan du inte lösa med AI eller på annat sätt. Så det finns ju, de här kontaktyrkena blir ju väldigt problematiska. Sen har vi ju andra branscher med konsulttjänster där du liksom måste ligga på att du fakturerar ungefär 65% av arbetstiden. Och förkortar du då arbetstiden, ja du måste ju fakturera lika mycket om verksamheten ska gå ihop. Om du inte kraftigt ska höja priset då. Ja, och då måste folk vara effektivare på arbetstiden och mindre tid för förberedelser och andra saker. Personalmöten och sådana saker. Så att, nej, men vi ser gärna projekt och ser hur det kan utvecklas, men ingen generell lagstiftning. Mm. Tack. Och Anna, hur resonerar du kring resultatet? Ja, men det är ju uppenbart att svenskar både vill ha och behöver en arbetstidsförkortning. Vi förväntas jobba högre och högre upp i ålder som vi har hört här. Och visst kan man räkna som du gör att man tittar med helgdagar och semesterdagar och sådär. Men samtidigt så har vi ju faktiskt höjt pensionsåldern hela tiden. Och då handlar det inte om någon dag här och där utan vi lägger på flera år på yrkeslivet. Så tittar du inte bara på ett år utan på hela yrkeslivet så har vi faktiskt fått en förlängning av arbetstiden över yrkeslivet. Så det ska man komma ihåg. Sen så tänker jag också att varför skulle Sverige vara så unikt så att det som funkar i så många andra länder inte skulle funka här? Vi är inte så himla annorlunda. Vi har grannländer, både Norge och Danmark har sänkt arbetstid. På Island så håller man på att gå ner i arbetstid för offentliga anställda. De har naturligtvis samma utmaningar som du berättar om, men det här är ju en process. Precis som tidigare gånger när vi har sänkt arbetstiden så har det varit en process. Det är inte så att man från en dag till en annan pang nu ska alla ha ställt om. Utan man måste jobba med det här på olika sätt. Det gjorde man säkert 1973 när vi ändrade arbetstiden sist också. Och det behöver vi naturligtvis göra även nu. Och exakt hur man gör det kommer att se olika ut i olika verksamheter naturligtvis. Men man ska också komma ihåg att det här är en möjlighet för fler att komma ut i arbetslivet. Det är många nu som faktiskt inte orkar jobba så som vi jobbar och som nu står utanför arbetslivet. De skulle kunna komma in. Vi vet att sjuktalen går ner när man jobbar mer vettigt, när vi inte jobbar ihjäl oss. Vi vet att man byter jobb mer sällan och alla som har varit arbetsgivare någon gång, inklusive jag, vet att när folk byter jobb, det är en ganska stor kostnad för en verksamhet. Det tar tid att få in en ny person i verksamheten och det, ja, någonstans längst ner så blir ju det pengar. Så från DIKs sida så ser vi att det här är en absolut nödvändighet för att vi ska hålla hela yrkeslivet så att människor inte går sönder. Och i förlängningen också så att samhället inte går sönder. För går människor sönder så spricker samhället isär i förlängningen. Mm. Ja, du ska snart få komma in igen, Stefan. Jag tänker först att jag ska vända mig till dig, Anna-Karin. För nu har ju inte den här studien dragit igång i Sverige än. Men det finns ju resultat från andra länder. Vad skulle du vilja säga, om du ska gå lite djupare, vad säger resultaten? Hur påverkar produktivitet i verksamheter och hälsa och sådär? Ja, men man ser att produktiviteten bibehålls eller ökar genom att man förbereder sig på ett annat sätt och lägger liksom scheman på ett annat sätt. Man kan förbereda sig för möten, man kan jobba mer effektivt med AI och så vidare. Så produktiviteten bibehålls eller ökar. Man ser att engagemanget ökar rejält. Man ser att samverkan i bolagen ökar lika mycket. Man ser att man mår betydligt bättre, man får behålla sin personal och det är rättare att rekrytera personal. Man ser att kreativitet och innovationskraft ökar. Och det är lite tillbaka till det som jag sa, vi gör det som vi är bäst på som människor också. Vi kan frigöra vår kapacitet på ett annat sätt när vi får återhämtningen. För det är den som liksom är det viktiga i spelet för att få till det här. Så att det är väldigt positiva resultat som vi ser genom de här globala. Och det skiljer sig inte så mycket från land till land heller. Utan det ligger på liksom en väldigt lik nivå i de olika industrierna, i de olika branscherna och i de olika länderna. Då ska jag släppa in dig, Stefan. Vad tänker du om det? För vi har ju brist på arbetskraft också inom en hel del yrken och branscher. Kan inte det här vara ett sätt också att locka arbetskraft, att framförallt locka unga som ju verkar värdesätta den här balansen mellan arbete och fritid högre? Nej, men det tror jag görs väldigt mycket ute i företagen eftersom det är kompetensbrist. Det görs olika överenskommelser om möjlighet till distansarbete och att man får jobba och lösa på olika sätt. Så det tycker jag, det har vi absolut ingenting emot utan det är väl positivt.
Sen är det säkert så att man kortsiktigt får positiva hälsoeffekter och kortsiktigt så känner man att det här är väldigt bra och roligt. Sen är vi mer skeptiska till hur de här långsiktiga effekterna kommer att vara när det här har blivit vardag. För det är ju så, ska vi inte alla bli fattiga så måste det ändå vara så att över tid, lång tid, med bibehållen lön och kortare arbetstid så måste vi leverera samma sak. Det måste vara oförändrad produktivitet. Men, och det är väl lite svårt att se att det kommer att klara. Annars blir vi fattigare allihopa. Sen bara säga, jag vill invända det här med pensionsålder och att vi jobbar längre. Ja, det är ju någonting oerhört positivt. Därför att det beror ju på att vi är friskare och lever längre. Det här med 65 år, det var Otto Bismarck i Tyskland på slutet på 1800-talet som kom på att 65 år var en lämplig gräns för att bli pensionär eftersom man ändå levde till bara 68 år och då räckte pensionen. Nu behöver vi jobba när vi lever så pass mycket längre om pensionen ska räcka. Och sen är det väldigt många som är äldre som tycker också att det är kul att jobba vidare också. Kanske inte på samma sätt men ändå fortsätta att vara delvis yrkesverksam. Ja, vi ska gå tillbaka till politiken. Vad tänker ni om det här? Kommer det vara svårt att genomföra om vi tvärtom behöver fler som ska jobba längre? Nej, men det är ju inte så. Jag tänker just att det är så otroligt viktigt. Vi kan inte... Jag har ju också träffat det här bland annat det här forskarnätverket som ligger bakom de här försöken som har pågått under lång, lång tid. Vi har ju idag att stå här och säga att nej men ja, det kanske inte blir så eller det kanske blir så. Alltså vi har ju idag evidens och empiri för hur det har, vad utvecklingen har blivit i faktiskt från hela länder. Frankrike gick från 39 till 35 år 2000. Det går att ta till sig de resultaten. Där har tillväxten ökat över förväntan. Och arbetstillfällena har ökat med upp mot 500 000 nya arbetstillfällen. Och det går att ta till sig, precis som sades här också tidigare. Det finns mängder med sådana här exempel, så vi behöver inte stå och gissa hur det här skulle kunna bli i Sverige. Utan det finns som sagt väldigt mycket data som är befintliga att ta till sig. Både vad det får för hälsoeffekter, hur mycket mer man sover per natt, etc. etc. Så vi behöver verkligen inte gissa kring det här. Men framförallt vad som jag också gjorde, jag var tvungen att svara på Stefan här. Jag har ju haft ansvar för pensionssystemet i alla fall 5 år. Jag var ju med och genomförde den här höjningen. Jag var ju ansvarig minister för den. Och jag vet ju precis hur vi har resonerat och hur det här såg ut i olika åldersgrupper. Och vi får ju faktiskt inte glömma bort också göra en jämlikhetsanalys. Ja, det är sant att medellivslängden har ökat för stora delar av den svenska befolkningen. Men för en del av den svenska befolkningen gör den inte det. Och det är för kvinnor, oftast i arbetaryrken. Tvärtom står den still eller har till och med minskat. Apropå det här, vad är det som gör att unga och kvinnor trycker på särskilt i de här frågorna? Jo, det är för att man har en fullständigt på många håll orimlig arbetssituation. Och vi kan ju inte fortsätta att bygga våra välfärdsverksamheter på att väldigt många kvinnor som redan idag uppvisar den högsta sjukskrivningstalen i Sverige ska springa fortare. Det är ju de här nu som ringer i klockan. Och ska man göra en jämlikhetsanalys av det här så sattes detta i blixtbelysning under covid-pandemin. Där ja, det fanns delar av arbetsmarknaden som både kunde vobba och hämta sina barn både tidigare och senare. Men faktum är att stora delar av svensk arbetsmarknad har inte den möjligheten. 9 av 10 LO-yrken gick till jobbet varje dag. Folk som jobbar skift, folk som ser till att våra butiker är öppna, som ser att vården fungerar, hemtjänsten. Det låter här som om alla jobbar i tjänstemannayrken. Och så ser inte verkligheten ut. Och ur ett jämlikhetsperspektiv då, så blir det ännu viktigare med en generell arbetstidsförkortning. Varje gång vi har genomfört detta i Sverige så har det utgått ifrån att vissa sektorer på arbetsmarknaden har avtalat sig till olika lösningar. Sen har politiken gjort de förändringarna generaliserade ur ett jämlikhetsperspektiv. Vi kan inte låta kvinnor betala för det här längre. Det är inte smart. Bärande för moderatkvinnorna. Vad tänker du kring det här att det är så pass många kvinnor som tycker att det här är en viktig fråga? Ja, men först tillbaka till din förra fråga här. Alltså det är ju just
eftersom det är så pass många kvinnor som har så otroligt tuff situation idag på arbetsplatsen som det här inte kommer fungera. Alltså vad ska jag säga till min sons förskollärare och barnskötare? Att de behöver springa 25% snabbare på jobbet. Det kommer alltså inte fungera. Det finns alltså så många yrken i Sverige där det här inte fungerar. Det kommer få praktiken. I praktiken kommer det få effekten att var fjärde operation behöver ställas in. Det kommer få effekten att en av fyra insatser mot gängbrottslighet kommer behöva ställas in. För det finns så pass många yrken, kontaktyrken, där det krävs närvaro och där vi inte ser den här typen av produktivitetstillväxt och effektivitet. SKR uppskattar, synd att inte de här idag har möjlighet att beskriva från deras perspektiv. För både Konjunkturinstitutet och SKR konstaterar ju att det här kommer göra oss fattigare. Konjunkturinstitutet konstaterar att det kommer leda till lägre produktivitet, lägre löner och lägre tillväxt. SKR konstaterar att det kommer varken lösa kompetensutmaningarna eller arbetsmiljöproblemen. SKR uppskattar ju att redan tidigare så saknar vi oss 81 000 medarbetare inom SKR fram till 2031. Och om vi genomför en arbetstidsförkortning skulle vi sakna 41 000 medarbetare till. Det är alltså inte görbart. Det sagt så håller jag med om att i privata företag, om man konstaterar att det här är lönsamt, att man ser att man har den typen av innovationsmöjligheter att effektivisera verksamheten, om man ser att det är lönsamt för oss att erbjuda våra medarbetare detta, det är väl alldeles utmärkt möjlighet då för de branscherna att få den möjligheten. På samma sätt för DIK och andra fackförbund att driva detta i förhandlingen om nya kollektivavtal. Den möjligheten finns redan idag, men det vi ser är att de lönefacken som förhandlar om märket, det är ju inget av de fackförbunden som driver detta. Och det tror jag finns en anledning till det. Det sagt, och för att knyta an till din sista fråga här, det betyder ju inte att vi inte måste göra nya insatser för att göra arbetsmarknaden bättre rustad, göra personer, skapa bättre förutsättningar för människor att orka jobba hela livet. Här finns ju massor med viktiga reformer vi behöver genomföra. Det är lång rad, liksom, inte minst inom kontaktyrken där jag bland annat saknar till exempel rätt till fysisk träning på arbetstid i många kvinnodominerade yrken. Varför är det regel för brandmän och poliser men inte när det gäller barnskötare eller undersköterskor till exempel? Det här finns ju jättemycket att göra. Vi bygger nu ut yrkesutbildningen, möjlighet att ställa om mitt i livet för att man ska orka jobba ett helt yrkesliv. Det kommer vara så att man kommer behöva byta yrkesbana, yrkeskarriär, kanske flera gånger under ett yrkesliv. Då måste vi skapa förutsättningar för det. Det är därför vi bygger ut yrkesutbildningarna. Yrkeshögskolan är i år större än den någonsin varit tidigare. Det tror jag är viktigt. Vi behöver göra många reformer för att underlätta för livspusslet. Och där finns ju massor med saker vi behöver göra när det gäller föräldraförsäkringen. Nu dubblar vi antalet dubbeldagar i föräldraförsäkringen. Gör det lättare att överföra dagar. Bygger ut rutavdraget som ju haft dokumenterad positiv effekt. Underlätta för familjer att få ihop livspusslet. Bygga ut flexibel barnomsorg i fler kommuner. Här finns ju massor med saker vi behöver göra. Det får vi inte blunda för. För om något så är det ju det som tydliggörs i detta. Och jag tror anledningen till att så många kvinnor svarar att men jag skulle gärna vilja jobba mindre. Men då måste vi skapa förutsättningar och möjligheter för det. Och där tror jag det finns väldigt många reformer som skulle behöva genomföras. Anna, vad säger du om det här? Är det omöjligt att genomföra? Har vi för lite folk i välfärden och för lite pengar? Jag är en stor anhängare av evidens och empiri. Det är faktiskt så att vi gissar oss inte fram kring huruvida det här går. Det finns många studier runt om i världen. Det finns många länder som har gått före oss. Det finns länder, som jag sa tidigare, som ligger alldeles kloss in till oss, men väldigt lika oss. Där det här har gått alldeles utmärkt. Det här som du pratar om, och som du pratar om, att man kommer behöva ställa in operationer och allt det här, det har man inte sett i de här länderna. Produktiviteten fortsätter öka. Man ser inte de här skräckscenarierna som du målar fram. Och när man då står inför en fråga och man ska fundera på kommer det här att funka eller inte, då tror jag att det är bättre att titta på evidens och empiri än att gå på ren magkänsla, för det är faktiskt det handlar om. Jag vet att SKR har kommit fram till de här siffrorna. Jag vet också att Kommunal har släppt en rapport som visar någonting helt annat. Jag vet också att de har en
rapport på gång som jag hoppas att du läser när den kommer om någon månad. För den kommer att visa någonting helt annat. Det går inte att så enkelt bara kvitta timme mot timme. Därför att det är så många andra mekanismer som är i spel när det gäller någonting sånt här. Ska det här då göras i lag eller kollektivavtal? Från DIKs sida är vi naturligtvis väldigt måna om att värna den svenska modellen och parternas möjlighet att förhandla sig fram till ett kollektivavtal. Men arbetstiden är satt i lag. Mm. Att föra över den bara till kollektivavtal. Man kan naturligtvis kollektivavtal om någonting annat. Det har man kunnat göra hela tiden. Mm. Men att varför ska vi ändra den ordningen? Det enda som kommer att ske då är att vissa starka yrkesgrupper kommer att få ta del av arbetstidsförkortningen. Och det kanske inte ens blir de yrkesgrupper som är i störst behov av en arbetstidsförkortning, utan det blir de som är starkast, inte de som är i störst behov. Så vi tror att det är jätteviktigt att man gör en lagförändring så att det här är en förändring, en justering som kommer alla till gagn så småningom. Att det här skulle funka bättre i privata företag. Ja, på Island så håller man på att sänka arbetstiden för alla offentliga anställda. Det har man gjort på andra ställen också. Och återigen, man ser inte de här skräckscenarierna som ni målar upp. Man ser någonting helt annat. Och det är evidens och det är empiri. Och det går alltid före magkänsla. Anna-Karin, du ville komma in och kommentera här tidigare. Ja, men jag tänker, vi pratar ju om andra länder och som du säger, det finns mycket som har hänt i andra länder som ligger före. Men kollar man bara här i Sverige så är det ju också test ute. Vi har bland annat inom sjukvården på både Kalanderska, vi har Region Östergötland som har haft en dygnet runt enhet nu i 2 år, operationsenhet, som har lyckats öppna operationssalar. De har lyckats få tillgänglighet till personal som har ökat sina kontrakt från kanske 50% upp till 80%, för de känner det blir mer värt att kunna göra det här när de vet att de får återhämtningen. Så det finns också tecken som visar på att det faktiskt kan bli en större välfärd kopplat till dessa. Det är också väl så att vi vet att det är svårt att få tag på folk som vill jobba i välfärdsyrken, mm, för att det helt enkelt är en arbetsmiljö och en arbetssituation som inte är hållbar. Mm. Förbättrar man den situationen, då kommer naturligtvis fler att söka, mm, sig dit. Och så vill jag bara peta in när du lyfter fram exempel att DIKs kansli, där jobbar vi från och med årsskiftet 35 timmar i veckan. Det är lite tidigt att utvärdera än, men jag har inte sett några dystra miner sen vi gick ner i arbetstid. Mm. Stefan, vi har ju... Nej, men jag ifrågasätter inte att det finns, men jag befarar att det är kortsiktiga effekter. Det har ju liksom ändå prövats och det har ju varit en stor diskussion i Frankrike. Nu vet jag inte vart de har landat där riktigt, men det har ju inte varit oomtvistat. Tittar vi i Sverige, ja, för några decennier sedan sänkte man arbetstiden inom industrin. Det har inte funkat konkurrenskraftsmässigt, så där har man ju i avtalsrörelse efter avtalsrörelse, i kollektivavtalen, den arbetstid man reglerar i kollektivavtalen, köpt tillbaks arbetstid och höjt den genom lönehöjningar. Jag har själv förhandlat dagstidningsområdet där det var mängder med arbetstidsförkortningar som inte har funkat i den omställning och den konkurrenskraft som, den konkurrenssituation som har varit, där man i princip har tagit tillbaks alla arbetstidsförkortningar. Och jag tycker inte, när jag tittar runt och ser, att det skulle vara så entydig evidens. Jag tittade särskilt på Östersundshem som testade 2018 att sänka arbetstiden. Och sen 2019 efter 18 månader bestämde att det här funkar inte och gick tillbaks. Så att... Det var ju för att de hade väldigt turbulens i ledningen. Vi har varit i kontakt med dem. Ja, men det här ska väl också klara turbulens i ledningen. Det kommer... Driver man verksamheter får man förr eller senare turbulens i ledningen. Men forskarna sa att det var en stor orsak. Ja, men ska man ha arbetstidsförkortning så ska du kunna klara av turbulens i ledning, för det kommer i alla verksamheter förr eller senare. Och de allra flesta försök som är genomförda, det finns ju nämligen dataevidens på det också. De allra flesta försök där man har genomfört förkortad arbetstid, där har man behållit den. Och jag tror att i det här, vi träffade en av de här Cambridge-forskarna som sagt var, som jobbar med det här, det där var ju... resultatet i privat sektor var ju över 90%, och slog man ut på alla verksamheter där man har testat arbetstidsförkortning, mm, så var resultatet att över 80% behöll det efter. Och jag tror att när det gäller privat verksamhet, och det är ju mycket därför att arbetet har förändrats i mycket, mycket, och det är mycket tjänstemannayrken där man förut mätte närvaro i tid i form av stämpel, har gått över mycket till att mäta leverans, och där mäter arbetsgivaren inte så mycket
närvaro i tid, utan vad man levererar istället. Och det är därför det funkar rätt bra med distansarbete och klarade pandemin också. På ett samhällsplan så har vi ju sedan vi senast gjorde arbetstidsförkortningar ökat produktiviteten väldigt, väldigt mycket. Vad tänker ni om det? Borde vi inte kunna växla ut den här produktivitetsökningen i kortare arbetstid? Vi ser ju också nu att det görs ett väldigt språng i AI-utvecklingen. Kan det också bidra till att frigöra mer tid? Vad säger politiken? Vad säger du, Josefin? Jo, men som jag konstaterar i min inledning så utesluter inte jag är att i ett tillfälle när vi är i en tid, i en framtid, när vi har hög tillväxt. Idag har Sverige lägst tillväxt, eller bland den lägsta tillväxten i EU. Vi måste få fart på vår tillväxt. Vi måste fortsatt få fart på produktiviteten. Och vi måste lösa kompetensbristen, inte minst inom många av våra välfärdsyrken. Därför så, jag utesluter inte att i en framtid när vi har löst de här problemen, när vi har kommit i bukt med den låga tillväxten, när vi ser att vi inte står med de kompetensproblem som vi idag har inom väldigt många yrkeskategorier i Sverige. Jag utesluter att det då kan vara läge att genomföra den här typen av reformer. Men idag, när vi har liksom långa vårdköer, vi har problem inom skolan, vi saknar personal inom yrkesgrupp efter yrkesgrupp, då menar jag på att det inte är ansvarsfullt att bara säga att vi ska plocka bort 25% av händerna. För det kommer inte lösa problemet. Då måste vi titta på andra reformer som gör det hållbart över tid. Att arbeta, att bidra, att göra. Inte minst många välfärdsyrken som är attraktiva. Att vi möjliggör livslångt arbetsliv under hela livet och livslångt lärande, ska jag säga. Många reformer kommer behövas. Men att bara säga att vi ska jobba färre timmar, det kommer inte lösa problemet. Ja, det är ju alltid så, åtminstone upplevt de senaste 20 åren. Jag har ju längre tid som jag har arbetat med arbetsmarknadsfrågor än i politiken. Varje gång när man ska diskutera arbetstidsfrågan så kommer de här ganska extrema ytterkanterna. Alltså det är ju så här, arbetstidsförkortning kommer inte lösa alla världens problem eller alla hälsoproblem, eller det kommer inte göra. Men det är inte heller så att det kommer ställa Sverige och svenska företag på ruinens brant. Och det här sättet att diskutera, att det handlar om att var fjärde operation ska ställas in eller var 25% av alla händer, det är ju inte så de facto det går till. Varje gång när vi har genomfört en arbetstidsförkortning, även i Sverige, så är det ju så att arbetsmarknaden har anpassat sig. Man har organiserat om verksamheten, man har förändrat schemaläggningen, man har utnyttjat ny teknik och produktiviteten har ökat. Alltså med 150% sedan den här arbetstidsreformen vi gjorde på 70-talet. Och då måste man ändå komma ihåg att i Sverige, det är inte bara så att vi i princip har de längsta arbetsliven i hela Europa. Utan i Sverige så har vi också den unika tillgången jämförelsevis. Ur ett konkurrenshänseende jämfört med andra länder, att både kvinnor och män jobbar. Det är inte som i övriga Europa att var tredje kvinna inte överhuvudtaget deltar i arbetslivet, utan både kvinnor och män arbetar. De flesta arbetar heltid. Och vi måste komma ihåg att 40 timmars veckan, apropå det, om man ska titta på det här ur ett jämställdhetsperspektiv, den genomfördes i ett hemmafrusamhälle. Där man sen ena parten kom hem och barnen var snutna och maten stod på bordet. Och det är klart att det här är ju också en frihetsreform. Där vi vet att familjer, inte minst unga familjer, behöver ha bättre möjligheter att kunna kombinera arbetsliv och fritid. Och därför är det ju så, när man tittar på både då produktivitetsökningen och egentligen det ekonomiska läget och var Sverige befinner sig idag. Både ur konkurrenshänseende, hur många som jobbar, hur länge vi jobbar och till vilket pris vi jobbar i Sverige. Så är det förmodligen så att om man jämför med tidigare arbetstidsförkortningar som har genomförts i det här landet, så har vi aldrig, och nu vet jag att jag kommer liksom förmodligen reta upp en del, men de ekonomiska förutsättningarna att korta arbetstiden har förmodligen aldrig varit bättre än vad de är just nu. Och för att vi ska klara välfärdsutmaningen framåt och kunna klara av att rekrytera och leverera, ja, då skulle jag säga att det här kommer vara helt nödvändigt. Men vad tror du om utsikterna att det här ska bli en politisk fråga? Du sitter ju, eller leder den här arbetsgruppen inom Socialdemokraterna och ni ska lägga fram ett förslag till kongressen. Vad tror du att det här kan bli en fråga som Socialdemokraterna driver? För det gör ju inte partiet i nuläget. Nej, men jag kan väl bara konstatera att när man nu lyfter in den här frågan, precis som i omvärlden,
apropå att tiden uppenbarligen liksom lite grann har sprungit förbi den svenska diskussionen. På 70-talet så hade vi bland den kortaste arbetstiden i världen i Sverige efter arbetstidsförkortningen. Idag ligger vi i strykklass i OECD. Där finns också data för övrigt som stödjer och där man har tittat på olika typer av arbetstidsförkortningar. Och jag är helt övertygad om, med tanke på hur den här frågan resonerar, inte bara bland LO-arbetare utan också bland tjänstemän på hela svenska arbetsmarknaden, hur man ser på sitt liv. Så upplever jag att frågan tar ett helt annat fäste. Helt naturligt, för det har skett så mycket i omvärlden. Vi är i ett helt annat läge i Sverige idag. Och antingen ser vi nu till att komma på efterkälken, eller också ser vi till att faktiskt komma upp på kälken, vill jag på att säga. Och försöka föra den här debatten på ett seriöst sätt, utan de här extremerna åt olika håll. Och jag menar, jag hade också önskat att SKR var här idag. För jag hade gärna velat tala med dem om det sätt de har räknat fram de här siffrorna. För det är ju fullständigt ologiskt. Det de lutar sig på det är att det överhuvudtaget inte ska ske någon organisatorisk förändring. Eller, alltså, det är ju siffror som är tagna helt ifrån luften, om man ska vara helt ärlig. Man kan inte räkna så. Jag ska säga, SKR skulle varit med, men de hoppade av på grund av pågående avtalsförhandlingar. Ja. Men vi har Stefan här från Almega. Ja, nej, men tack. Nej, men jag får väl ändå säga till Annika att tittar man på veckoarbetstid på 40 timmar, ja, då ligger vi väldigt högt. Nu är det ju ingen som jobbar 40 timmar per vecka i Sverige. Det finns ingen som jobbar 40 timmar per vecka. Utan man måste lägga in de ledigheter som är. Och tittar man då på OECD-statistik så är det bara 4 länder som har kortare tid om vi mäter årsarbetstid. Yes. Och det är officiell statistik, så det är bara att läsa innantill. Mm. Och det är klart att ska man börja diskutera den här frågan, då måste man titta på helheten, hur mycket man jobbar under ett år. Och då jobbar vi i snitt 1440 timmar i Sverige om vi har heltidstjänst. Och dessutom får man lägga till också, om man ska se i ett sammanhang, att vi har den generösaste ledighetslagstiftningen i Sverige när det gäller föräldraledighet och studieledighet. Vilket är bra, men det finns nog inget land som har generösare lagstiftning där. Så ska man diskutera de här frågorna så kan man inte bara säga 40 timmars arbetstid och att det ska sänkas, för det blir väldigt enkelspårigt. Sen när det gäller produktivitetsökningen också, ja, den kommer man ju till del i av varje lönerörelse. Det är ju syftet att fördela en del av produktivitetsökningen, så den hanteras ju i lönerörelsen. Med kortare veckoarbetstid kontra annan ledighet i form av semester eller helgdagar. Helgdagar till exempel. Finns det någon forskning kring just åt den här kontinuerliga återhämtningen i form av kortare arbetstid kontra lång semester? Nej, det gör det egentligen inte, utan där får man ju då slut de här länderna i så fall som finns. Men det finns ju väldigt mycket ledighet i andra länder också. Jag vet inte, jag fick höra en siffra på Brasiliens ledighetsdagar här. Det är också väldigt många, men nej, det finns inte så exakt i forskningsrapporten. Däremot så är det intressant att se, om vi nu har så här mycket ledigt, vad händer då när vi faktiskt ställer om? Kan vi påverka vårt mående, vår produktivitet och så vidare i likhet med andra länder, trots att vi har de här goda ledighetstiderna? Det ska ju bli väldigt intressant att se om vi inte kanske kan få de här effekterna, vilket jag inte vet såklart eftersom inte studien är gjord. Men kommer vi att ligga i paritet med världen trots ledighetstiderna? Mm. Vad säger du, Anna? Kan det vara ett sätt? För vissa fackförbund driver ju på för till exempel individuella arbetstidskonton. Mm. Att man ska kunna plocka ut enskild ledighet, enskilda dagar här och där, eller förlänga sin semester och liknande. Mm. Som en väg framåt istället för en generell lagstiftning. Vad säger du om det? Men ska arbetstidsförkortningen faktiskt komma alla till gagn, så måste man börja med lagstiftningen. Sen kan man naturligtvis anpassa på olika sätt, men det är ändå det som är grunden, och jag tror att det är väldigt viktigt så att vissa yrkesgrupper liksom inte halkar efter. Jag vill också slå fast att det är liksom ingen gudomlig ordning att vi måste jobba som vi gjorde 1973. Det har hänt ganska mycket sedan dess. Det har hänt mycket, som Annika var inne på, kring vilka som jobbar i familjen, jobbar en, jobbar två. Det har hänt jättemycket. Den tekniska utvecklingen har gått framåt och förändrat hur vi har jobbat. Och det är ju inte som att den tekniska utvecklingen har avstannat. Den är snarare att den går snabbare och snabbare. Och
Som sagt, produktiviteten har ökat väldigt mycket sedan 1973. Så varför ska inte det någonstans komma de som faktiskt arbetar till gagn? Jag tror att det är jätteviktigt. Och jag tänker också, du nämnde att Sverige har bland den lägsta tillväxten i Europa. Och jag konstaterar att det kan vara så. Vi har också bland den högsta arbetstiden och den högsta pensionsåldern. Och jag tror inte att det är bara det som spelar roll. Men om vi nu har så låg tillväxt tillsammans jämfört med alla andra, så kanske vi inte bara ska fortsätta i samma hjulspår och tro att det, liksom, det löser sig med att vi gör samma sak om och om igen. Vi kanske måste titta på någonting mer. Och här har vi en sak som förvisso naturligtvis inte löser alla problem. Det finns det ingen enskild sak som gör. Men som faktiskt evidensbaserat visar att det kan lösa ganska mycket problem. Så varför ska vi inte använda det verktyget? Och jag vill också bara lägga till att det är ju inte som att det är gratis att människor jobbar ihjäl sig. Mm. Att människor sjukskriver sig. Att människor måste gå i pension tidigt och därmed får en mycket sämre pension. Det är inte gratis. Alltså det kostar mycket för individen naturligtvis, både i lidande och pengar. Men det kostar också samhället väldigt mycket. Och det är en kostnad som jag inte tycker att man kan ska förringa eller förneka. Mm. Bra, nu tänkte jag att vi skulle kolla om det finns några frågor i publiken. Vi börjar med er här på plats och sen så ska jag kolla om min kollega har fått några frågor i chatten. Är det någon här inne som sitter inne på en fråga? Här har vi en. Hej, Johan Schlander heter jag. Jag jobbar på en tankesmedja som heter Tiden. Alltså det har hänt någonting i arbetstidsfrågan, tycker jag, i samtiden. Det är ett helt annat tryck idag än det var bara för 5 år sedan, för min uppfattning. Vi ser inför LO-kongressen i vår, så det rör sig verkligen, DIK kör hårt. Det är Annikas arbetsgrupp. Varför händer det här nu? Varför, var är det som har gjort den här frågan blivit så aktuell plötsligt? Anna, vad är din tanke? Jag tror att det är flera saker. Jag tror att det väldigt mycket handlar om att människor känner att man får inte ihop balansen i sitt liv mellan yrkesliv och jobb. Det frestar på i hälsan och när man kommer högre upp i ålder och det börjar bli dags för pension, så kostar det också pengar. Så jag tror att det är det. Och jag tänker att man kan också se det när vi tittade i den här rapporten, när man tittade vilka partier de som hade svarat röstade på. Så var det en väldigt hög andel i alla, oavsett vad man röstade på, som ville se en arbetstidsförkortning. De som röstade på Sverigedemokraterna var minst, de var runt 40%. De andra låg kring eller strax under 50% eller uppåt. Så det här är helt uppenbart en fråga som liksom inte har någon sorts politisk hemvist, utan det handlar mer om hur jag känner och hur jag får ihop mitt liv. Så jag tror att det är det. Man ska också komma ihåg den tekniska utvecklingen som jag nyss hyllade här, den har ju också en del negativa konsekvenser. En av dem är ju att man till exempel förväntas vara tillgänglig hela tiden på ett helt annat sätt. När man gick hem 1973, då var man ledig. Nu måste man kolla telefonen och har det hänt någonting på Teams och så vidare. Och det gör ju också att den här återhämtningen kanske inte blir av lika hög kvalitet. Anna-Karin? Jag tänker också att det är en efter pandemin våg som kommer. Vi har levt i en tid när vi tänkte att det går inte att jobba på något annat sätt. Plötsligt var vi tvungna att jobba på något annat sätt och det gick ganska så bra ändå. Och vi har fått in ett annat tempo i livet. Vi har testat och vi har stretchat lite. Så jag tror också att det är en annan tappning av den. Och säga, okej, okay, om vi inte nu ska prata bara om var vi jobbar, som vi i mycket debatten har lett nu efter pandemin, så kanske vi också ska nu in i frågan och prata om hur mycket och hur ska vi jobba. Vi har en fråga till här. Ja, men hej. Jag heter Jenny. Jag, arbetsgivarna, och nu säger Moderaterna också så här, bara, nej men det går inte. Det är orealistiskt, ni drömmer och sådär. Men det är så himla tydliga undersökning efter undersökning att människor vill det här. Vad har ni för alternativa förslag för att människor ska få de här effekterna? Alltså ett mer hållbart arbetsliv där man också både vill ha, man tycker om att jobba, man vill också ha ett liv. Där arbetstidsfrågan är liksom så helt central mot vad arbetstagarna önskar. Vad vill ni erbjuda istället när man inte känner att lönen är lika mycket värd? Stefan. Nej, men det sa jag tidigare också. Nej, men jag tror inte på någon generell lagstiftning. Det kommer bli alldeles för trubbigt. Men däremot att man löser det med enskilda medarbetare. Inom många yrken har ju medarbetaren rätt bra förhandlingssituation när man tar en anställning och man förhandlar sig till flera veckors semester.
man måste hantera det lokalt så man kan hantera effektiviteten också. Jag tror också att det finns säkert stora möjligheter inom offentlig sektor att effektivisera fram. Och sen blir det, får det väl vara en diskussion lokalt hur man nyttjar den produktivitetsvinsten man kan effektivisera fram. Men jag tror att en generell lagstiftning skulle slå väldigt svårt mot Sverige. Vi har ju väldigt mycket, även tjänsteföretag som är konkurrensutsatta, där man är underleverantörer till internationellt utsatta bolag som konkurrerar med lastbilstillverkare, med flygplanstillverkare och så vidare. Och det är klart, om man inte är konkurrenskraftig där i prissättningen då försvinner de jobben från Sverige. Och det bär upp en stor del av Sveriges ekonomi och offentlig sektor. Så att det måste vi liksom vara försiktiga med. Mm. Josefin, du var inne på några andra förslag. Absolut. Alltså här finns ju liksom en serie olika delar. Dels för att ta vidare där Stefan slutade så handlar det ju om hela säkerställa att vi som land inte blir fattigare. Vi vill ju få fart på tillväxten, vi vill öka produktiviteten. Det är därför regeringen tillsatt en produktivitetskommission som inom kort kommer att presentera delrapport för hur vi kan öka produktiviteten i Sverige. Och där finns ju massor med reformer vi behöver genomföra av bostadsmarknad, av utbildningsväsen, ja ni vet. En lång rad olika åtgärder. Det behöver vi göra. Sen finns det ju redan idag inget hinder för att man kan förhandla om detta. Vi tror ju på att arbetsmarknadens parter bör få, det är de som styr lönesättningen på svensk arbetsmarknad. Redan idag finns det ju möjlighet att växla höjd lön mot någonting annat. Det finns inget hinder för DIK att driva det i kollektivavtalsförhandlingar. Att man vill se så att säga, en lägre arbetstid istället för höjda löner. Det vet jag inte om man har gjort. De har nyligen slutat ett nytt kollektivavtal här tror jag. Så att det, möjligheten finns ju redan idag. Det vi ser totalt sett när vi tittar på hela Sveriges arbetsmarknad så måste vi ju ta ansvar för helheten. Och det jag försöker lyfta fram det handlar ju framförallt om offentlig sektor där vi har en hög andel kontaktyrken. Där vi ser att om det inte ska bli så att var fjärde operation ställs in, att var fjärde polisingripande ställs in. Ja men då blir ju alternativet att vi måste kraftigt höja skatterna för att kunna anställa väldigt många fler personer. Alltså det är de två alternativen vi har. Det i sig leder ju då till att det lönar sig sämre att arbeta. Till lägre produktivitet, lägre tillväxt och riskerar ju att bidra negativt till att Sverige blir fattigare. Så därför så ser vi apropå empiri och beprövad erfarenhet att det är inte en väg framåt. Annika? Ja, fast nu finns det ju ingen empiri för det du påstår. Det gör ju inte det. Utan det, om man tittar på de ställen där man har genomfört den här typen av förändringar så har det inte inneburit att var fjärde operation ställs in eller att man har behövt anställa betydligt fler. Utan det handlar ju om schemaläggning, det handlar om planering av verksamheten. Det handlar om att till exempel så har man nu på södra Öland, där har hela hemtjänsten gått ner till 85%. Sänkt arbetstiden ner till 85%. Utgångspunkten för varför man gör det där, det är för att öka attraktiviteten. Varpå flera andra delar av Öland nu följer efter för att öka kvaliteten i verksamheterna så att jag tar jättegärna den här debatten, men då måste man faktiskt komma tillbaks med inte teoretiska simuleringar som inte har någon förankring i de arbetstidsförsök som har genomförts. Den här effekten har inte uppstått. Annars så blir det ju, själva debatten blir ju, den blir inte seriös. Nej, men är det som Annika säger så behövs det ju ingen lagstiftning för då håller man ju på att införa det här på löpande band överallt. Och jag tror inte riktigt att det ligger till på det viset. Fast. För att återkomma igen och återkomma till kollektivavtalslösningen. Visst är det så att man kan förhandla sig till en kortare arbetstid. Men återigen, det kommer att innebära att vissa yrkesgrupper halkar efter. Och det kommer inte att vara de starkaste yrkesgrupperna som halkar efter. Så från vår del, det handlar om facklig solidaritet. Vi måste stå gemensamma så att alla kan få ett sunt yrkesliv där man faktiskt orkar både jobba och leva fram till pensionen. Och det är i förlängningen någonting som också är väldigt bra för Sverige och för Sveriges produktivitet. Och det är det absolut. Och där behöver vi fler reformer. Vi behöver reformer för att möjliggöra ett längre arbetsliv så att fler ska orka. Vi behöver möjliggöra för fler, inte minst inom fysiskt krävande yrken, att faktiskt orka jobba ett helt yrkesliv. Och där håller vi helt med varandra. Där behöver vi många reformer. Jag nämnde tidigare som ett exempel fysisk träning på arbetstid som är en väldigt en kanske snäv fråga i kvinnodominerade yrken
i kontaktyrken. Men där finns ju massor med olika saker. Det handlar ju om närvarande ledarskap och chefskap. Hur många medarbetare man ansvarar för. Så när vi ställer den här typen av frågor kring arbetsmiljön och vad man saknar, så finns det ju ganska många saker vi kan hugga tag i. Så att det får vi inte heller blunda för. Och där tror jag att vi är överens. Här behöver vi göra ganska mycket. Jag nämnde kort inledningsvis också möjligheten att byta yrkesbana. Det kanske är så att när vi lever längre, vi arbetar längre. Det är inte realistiskt att man jobbar i så många år i ett fysiskt krävande yrke. Det kanske är så att fler måste få möjlighet att byta yrke under ett yrkesliv. Det är inte som det var på 70-talet, där man utbildar sig till ett yrke och så jobbar man med det under hela sitt yrkesliv. Det ser vi idag, så ser det inte ut längre. Men då måste vi ju reformera utbildningssystemet så att det blir möjligt att byta yrkesbana mitt i livet, möjlighet till omställning. Där ser vi att det saknas utbildningsplatser, framförallt för de som redan har ett yrke. Där hoppas vi att omställningsstudiestödet kan vara en väg för att möjliggöra det. Där ska vi nu säkerställa att vi möter upp med utbildningsplatser också så att det blir möjligt. Men här finns ju massor med olika saker vi måste göra. Så inte blunda för problemet. Men valet av lösning, där håller vi inte riktigt med varandra. Vi ska kolla också om det har kommit någon fråga i chatten. Ja, vi har fått in väldigt mycket frågor och tankar i chatten. Och jag börjar med en väldigt insatt tittare som säger att Koskinen menar att Sverige ligger i framkant och det stämmer inte. Danmark har idag 35 timmars vecka. Norge 37,5, dessutom med bibehållen lön. Enligt senaste siffror från SCB arbetar svenskar i genomsnitt 1600 timmar, inte 1400 timmar. Och Tyskland 1350 timmar och Danmark 1400 timmar, Norge 1400 timmar och så vidare. Svenskar arbetar klart mest och det är de vi konkurrerar med. Svenskar arbetar klart mer än de vi konkurrerar med och det får gärna Almega och M kommentera. Ja, men om du tar 40 gånger 52, om du skulle jobba 40 timmars arbetsvecka, då kommer du på 2080. Det finns ingen som jobbar 2080 timmar i Sverige. Sen beror det på lite vad man räknar ledigheter med semester och sjukfrånvaro och sådana saker. Då hamnar du neråt de där siffrorna. Sen ligger några länder lägre. Jag fick det till 4, men det kanske är 5 som ligger lägre. Sen har väl OECD, hur många länder är det? Nej, det är fler. Det är fler. Det är bara 27 inom EU. Sen kommer ett antal Kanada och Australien som ligger högre. Så att ja. Precis, ja, men jag har samma siffror. Alltså i OECD, enligt OECD ligger vi femte lägst i OECD. Mm. Och jag tror att oavsett så behöver vi fundera på men vilka reformer kan vi genomföra för att möjliggöra för fler att känna att många av de här sektorerna är attraktiva, att man kan säkra kompetensförsörjningen. Det ifrågasätter vi inte att vi behöver öka attraktiviteten. Men vi behöver liksom nog fundera över problembilden först för att kunna ta fram relevanta lösningar. Vi hinner med någon fråga till. Vi kan ta en sista fråga från en legitimerad sjuksköterska som själv lämnade vårdyrket på grund av den dåliga balansen mellan arbetstid och lön. Och anser att en justering av arbetstid skulle kunna få personen att återvända till vårdyrket. Och den här personen vill veta om man kan diskutera just arbetstidsförkortning som en strategi för att till viss del lösa bemanningskrisen i vården. Vad tror ni? Vi har ju varit inne på det lite grann redan. Mm. Men jag tänker att ni kan ju passa på här nu när vi har 2 minuter kvar att var och en får koppla an till den frågan och göra sitt viktigaste medskick. Väldigt kort, om vi börjar med Josefin och så går vi häråt. Ja, men vi behöver göra mycket, genomföra reformer för både för att öka svensk produktivitet och tillväxt men också för att göra arbetslivet mer hållbart. Min oro är att lova allt till alla, att lova färre arbetade timmar med bibehållen lön och försöka säga att ingenting annat kommer påverka. Det är inte trovärdigt och det är inte rimligt att påstå. Det är att föra svenska folket bakom ljuset. Det är inte sagt att vi måste diskutera relevanta och genomförbara reformer för att öka tillväxt och förbättra arbetsmiljön på många arbetsplatser. Mm. Annika? Jag skulle önska, jag, med tanke på trycket i den här frågan och vi har ju diskuterat bakgrunden till det trycket som finns i den här frågan och hur breda lager också det är bland Sveriges befolkning, precis som jag, Anna-Karin, sa här.
så tror jag att covid-pandemin satte den här frågan i en helt annat ljus. Både för de tjänstemannayrken som visserligen är så här obegränsat arbete, men som såg att man kan jobba på ett annat sätt. Men också i de stora LO-grupperna som kunde konstatera att det faktiskt upplevdes extremt orättvist. Där man ju också under de senaste decennierna har drabbats av mer osäkra anställningar, mer av precisionsbemanning, mer av sms-anställningar etc., etc., etc. som har ökat pressen på de grupperna med minutscheman och annat. Där finns både en längtan efter men också ett behov av att kunna få till en större flexibilitet i livet. Vi har nu två heltidsarbetande vuxna i de flesta hushåll. Man måste också kunna vara en närvarande förälder. Jag tror att den kraften som finns i den frågan kommer att göra att oaktat vad vi tycker politiskt så kommer den frågan att vara högt upp på agendan och politiken kommer behöva förhålla sig till den. Jag är personligen extremt positivt inställd utifrån vad jag nu kan konstatera i form av empiri från andra försök som är gjorda runt om i världen. Jag tror att det här kan vara en av nycklarna till att klara välfärden. Mm. Tack, Anna-Karin. Ja, men jag tror tillbaka till sjuksköterskan att det är tillbaka och fråga vad är vi beredda att betala för att inte skapa en hållbarhet hos våra sjuksystrar och läkare och de yrkena som står inför ganska hög press. Och också är precisionsyrken där man måste vara återhämtad och kunna göra ett bra jobb. Och jag tror också att det är viktigt att föra den här forskningsstudien även i Sverige. För vi tänker ändå att vi är lite speciella i Sverige i många fall. Vilket jag kanske inte tror vi är, utan vi är som många andra länder. Men kan vi ha den här empirin också i Sverige, som vi nu kommer att belysa, så tror jag att den kommer kunna också berika diskussionen ytterligare. Stefan? Nej, men som jag sagt tidigare, nej, men finns det verksamheter och företag som kan ha arbetstidsförkortning med bibehållen produktivitet så är det jättebra. Företag brukar vara snabba på att hitta saker som är en konkurrensfördel. Och gör dem attraktivare som arbetsgivare också. Mm. Sen åker vi lite i den här debatten för plötsligt handlar det om rättviseskäl och fördelning av produktivitetsökningen. Då handlar det inte om att det faktiskt är möjligt att göra det med den bibehållna välfärd som vi har. Så det tror jag man behöver fundera igenom lite. Anna, sista orden här. Jag tänker att jag avslutar där jag börjar. Svenskarna behöver och vill ha en arbetstidsförkortning. Och det är, som jag har sagt tidigare, ingen naturlag att man ska jobba 40 timmar i veckan. Och när vi gick ner i arbetstid för 1973, det var 50 år sedan, så fanns det olyckskorpar som sa att det här kommer absolut inte att gå. Det kommer att bli kaos. Det gick alldeles utmärkt, det blev ingen kaos. Vi ser samma i andra länder, vi ser samma i våra grannländer. Där man fortsätter jobba, produktiviteten fortsätter att öka och människor mår bättre. Jag tror faktiskt att Sverige och svenskarna är fullkomligt kapabla att få samma resultat här. Och vi är absolut redo. Tack. Det är ju tydligt att det är en fråga som engagerar. Och vi kommer definitivt fortsätta prata om den och säkert många fler. Tack så jättemycket för att ni kom hit och ni som lyssnade digitalt. Ha det så bra.